Jag ska utveckla med kvadreringsregeln. och Det här är då den första kvadreringsregeln eftersom att det är ett plustecken däremellan. Då blir det A i kvadrat. Sen är det plus första termen gånger andra termen gånger två. A gånger fem det är fem A gånger två. Det blir tio stycken A. och Sen blir det plus fem i kvadrat som är 25.